Fittan vad lång tid en människa kan vända på sig. För en påse fucking Polly. Rappa på. Är det med dig? Vadå, var det med mig? Jag vill inte tuta så jävla. Ja, men hur lång kö kan du ha varit där inne då? Det var lång kö. Lång kö jag såg. Det var ju två framför dig. Ja, men ska det ta så lång tid? Var är Pollin? Träffa en Polly. Var är Pollin? Det fanns ingen Polly. Vad sa du? Det fanns ingen Polly. Det fanns ingen Polly. Nej, det inte. Vad menar du med att det inte fanns någon Polly? Sluta nu. Vadå? Du startar fan inte bilen. Det fanns ingen Polly. Håll käften! Det fanns ingen Polly. Nej. Okej. Okay. Jag kan inte hjälpa. Du kan hjälpa det mesta. Men det verkar vara jävligt svårt för dig att hitta en kiosk där det finns Polly. Nu kör du runt mig här. Du får vara med mig. Och vi ska äta Polly. Men inte ens det klarar du av. Nej, men vad fan ska jag göra då? Du ska köra mig till ett ställe där det finns Polly. Vi får åka vidare då. Åka vidare? Det är åkande på åkande på åkande. Finns det Polly? Ja, det finns Polly. Var? Jag vet inte. Du sa att det fanns här. Ja, men jag trodde, jag antog att det fanns här, men det gjorde inte det. Nej. Säg ett ställe där de har. Ica. Ica. Du åker till Ica. Då åker vi till Ica. Gör vi dem. Hej.